And these are for soft cheese. It's so light. I only sell high quality products like this one. Daphne, it goes perfect with your blouse. Ah, it now, does. Trust me, ladies. This one is a killer. Oh my God. Thank you. Thank you, Sarah. I know. They're great. Jesus. Sorry, Susan. Losers. I really hope Susan will forgive me for serving cheese doodles, the cheesier snack. Köp tre påsar från OLV. Vinn miljoner på Eurogoals. Har du också problem med halsbränna? Prova Pepcid. En liten tablett som minskar produktionen av magsyra ända upp till 9 timmar, dag som natt. Pepcid, nu även som tuggtablett. Allt upp till honom. Han kan avgöra. Och den går i mål! Vilket mål! Vilket drömträff, Ralf! Han avgör ju på vilket sätt sen då. Vilket underbart fotbollsmål. Ja, det är härligt. Och nu skulle man väl vara i hans kläder. Jajamän. Ja, men prickar in 8 rätt på måltipset kan ni göra mycket skoj. Trött på matt och livlöst hår? Då ska du ge dig Organics balsam som verkligen vårdar ditt hår utan att det blir tungt. Upptäck hur mjukt och glansigt ditt hår kan bli och hur lätt det är att reda ut. Känn skillnaden. Organics balsam. Ditt hår har ett liv. Ditt. Var 8:e sekund dör det ett barn av hunger någonstans i världen. Det är därför vi på VFP inte har råd att förlora en sekund i arbetet med att ge mat till de som verkligen behöver den. Världslivsmedelsprogrammet. Mat åt världens hungriga. Snabbt. I kanal 5 på onsdag, 16:e polisdistriktet, har fått problem med pensionärer och huligangäng. Men nu kommer förstärkning. De nyutexaminerade poliserna rycker ut med kreativa, nyskapande arbetsmetoder. He thinks he's Bruce Lee. Och de tar sitt jobb på största allvar. Are you in here? Polisskolan 2, första uppdraget, onsdag klockan 9, här i kanal 5. Lisa är snäll och fin. Hon är så underbart omsorgsfull. Jag tycker verkligen om Ann-Marie. Och du då, Johan? Johan? Ragnar. Ragnar, tror jag. Ja, han är ju inte så dum han heller, nej. Polo Sport. The fragrance and skin fitness line by Ralph Lauren. Var 8:e sekund dör det ett barn av hunger någonstans i världen. Det är därför vi på VFP inte har råd att förlora en sekund i arbetet med att ge mat till de som verkligen behöver den. Världslivsmedelsprogrammet. Mat åt världens hungriga. Snabbt. Jul i kanal 5. Stop! You're back!
think he's Bruce Lee. Well, I sort of have some news. Time for dinner. Jake and I are getting married. That is disgusting. Du skämtar inte, va? Stäng alla fönster. Göm pengarna under soffan. Se ut som om det regnar. 10 miljoner pund. Ja, fast det blir snart bra, ska du se. Jag tar en taxi hem. How long have you known Tree? Touch him. This is your last chance. I'm the ghost. How's everything going, Frank? Couldn't be better. Go. Oh. Gonna tell me I don't disinfect. He said you could do more tricks than a conjurer. Välkommen till julen i Kanal 5. And skin fitness line by Ralph Lauren. How to sew. Three quite. En smak av Orienten med chicken Shanghai och makiyaki just nu på McDonald's. Stimerol is always on the move to improve the taste. Now we add tiny flavor crystals to give you a stronger and longer taste sensation. Try the new Stimerol. Kan din kamera ta tre olika bildformat när du vill? Är din film lika enkel att ladda som den här? Och är dina favoritbilder lika enkla att hitta som den här? Kodak Advantix kamera. Ett bra sätt att ta bilder och en perfekt julklapp från cirka 449 kronor. Vad är vi förresten? Ta den här, får jag kartan? Du måste ha gjort om, va? Men nu känner jag igen mig. Kom nu pojkar. Så hotellet är åt andra hållet. Du vet ju inte ens var vi är. Här upp, kom. Du kan inte vara långt borta nu. Kolla vad jag har. Vad du har. Hej, ska bara kolla. You have three wishes. Aladdin. Aladdin. Ja, det är precis vad det är. Hörru killar, jag vet att vi... Aladdin. Vänta, hallå! Nu! Skulle vi inte önska något? Var åttonde sekund dör det ett barn av hunger någonstans i världen. Det är därför vi på VFP inte har råd att förlora en sekund i arbetet med att ge mat till de som verkligen behöver den. Världslivsmedelsprogrammet. Mat åt världens hungriga. Snabbt. Har du någonsin tänkt på om solen snurrade runt månen? Om mat var dryck? Om näsan satt mitt i pannan? Och om kanal 5 inte låg på knapp 5 på din fjärrkontroll? Nej, säger du såklart. Så konstig kan det ju inte vara. Tävlingsdags, kanal 5 på knapp 5. Se till att du har kanal 5 på knapp 5 på din fjärrkontroll. Sedan ringer du 0712 244 05 och motiverar varför just du tittar på kanal 5.
Har du tur vinner du den smidiga småbilen Ka från Ford. Eller en resa för fyra till solen och värmen på paradisön Mauritius. Och som grädde på moset turnerar jag, Ronny Svensson, land och rike runt och delar ut fina dagspriser. Bli inte förvånad om jag kommer hem till dig med en TV från Samsung. Min turné kan du följa på Kanal 5 och i Mix Megapol. Mer tävlingsinformation hittar du på Kanal 5s hemsida och text-tv. Tävla redan idag. Kanal 5 på knapp 5 för mycket nöje. Steps, Englands största popgrupp. Albumet Step One med hitsinglarna 5, 6, 7, 8 och Last Thing on My Mind. Samt One for Sorrow och senaste singeln Heartbeat. 1 miljon människor har redan köpt Step One. Gör det du också. Från Somba Records. Nu ska vi bege oss till Pluton B i Vietnam. BLOSSA, glöggen heter blossa. BLOSSA, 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 glöggen heter blossa. Tjejer, nu kan ni välja bland tusentals killar att prata enskilt med. Ring gratis 020 44 55 66 och vi killar ringer 071 555 666. Vad är vi förresten? Ta den här, får jag kartan? Du måste ha gjort om, va? Ja, men nu känner jag igen mig. Kom nu pojkar. Så hotellet är åt andra hållet. Du vet ju inte ens vad vi är. Här då, kom. Jag kan inte vara långt borta nu. Kolla vad jag har. Vad du har. Hej, ska bara kolla. You have 3 wishes. Aladdin. Aladdin. Ja, det är precis vad det är. För en kille, jag vet att vi... Aladdin. Vänta, hallå. Nu, skulle vi danska något? Stimerol is always on the move to improve the taste. Now we add tiny flavor crystals to give you a stronger and longer taste sensation. Try the new Stimerol. I kanal 5 på tisdag. Undvik starkt ljus. Utsätt dem ej för vatten. Och hur mycket de än bönar och ber.